Hej, det här inlägget kommer jag göra speciellt av viss anledning då jag är lite småupprörd och tog kontakt med polisen angående en man som springer här utanför mitt och trakasserar mig. Han har hållit på med detta i 1 år. Han passar på att cykla förbi mitt hem och svär åt min döda mamma. Och han har som sagt tidigare hoppat på mig utanför min egen trädgård. Ikväll 7:32 hände samma grej igen. Han cyklade förbi här och svarade åt mig och min döda mamma. Som sagt, det här skulle ingen vilja höra i det landet jag tidigare är född. För då skulle inte den mannen kunna klara livet i behåll om han hade svurit åt någon annan. Den mannen som jag pratar om är egentligen en människa som har tidigare varit i en domstol med en av våra hyresgäster. Han har blivit fälld för att han har slagit till en av mina grannar. Han fick betala skadestånd och han blir accepterad som hyresgäst och han fick fortsätta bo på samma område. Det var nämligen så här att denna mannen trakasserade mig av den anledningen att han rättade sig på att jag bara sitter i min trädgård och inte gör någonting. Jag vill bara påtala att jag är 70 år gammal och en pensionär. Och min fulla rätt är att kunna sitta i min egen trädgård och göra vad jag vill. Jag har under lång tid, under 20 år ungefär, betalt regelbundet min hyra. Vilket jag har alltid gjort i förväg 2 veckor innan kommande månad. Jag har tagit kontakt med bostadsstiftelsen om det här problemet och de har ju en så kallad sociala grupp och de lovade mig åtgärda problemet. Det är nämligen så här att ingenting hände. Mannen fortsätter trakassera mig och istället blir han belönad av bostadsstiftelsen. Och det ska jag förklara på vilket sätt. En dag när jag kom ner till garaget där jag har min bil, då upptäckte jag att mannen har plötsligt fått en plats jämte min bil. Tidigare så har han haft en parkering utanför garaget med nummer 23. Men nu har ju bostadsstiftelsen placerat honom exakt jämte min bil. Vilket gjorde saken ännu obehagligare att bemöta mannen den tiden jag går ner i garaget och hämtar min bil. Den har ju alltid sprungit med en vit hund utanför vår bostäder och nu troligtvis så har han blivit om med hunden. Så nu cyklar han. Mannen som han hade misshandlat en granne till mig och berättat om honom. Han har sagt att han super och att han är inte frisk, denna människa. Nu idag ringde jag till polisen och förklarade tidpunkten när mannen var utanför mitt och jag har sagt att han var ju exakt 19:32 utanför min bostad. Kvinnan som svarade var dels otrevlig på polisstationen och hon ville att jag skulle ringa och upprepade flera gånger att jag ska ringa till socialen och förklara att den här mannen är inte frisk och vad han håller på med. Jag förklarade för henne att det inte är min uppgift, jag är så pass gammal. Jag ska inte behöva göra sådana saker. Att göra bedömningar vem som är frisk och inte frisk och jag har inte de befogenheterna att göra. Kvinnan var väldigt upprörd. Hon frågade vad mannen hette. Jag sa jag kan inte hans namn.
på grund av att jag känner inte människan och jag vet bara att han är från Bosnien och att han har en parkering, eller hade en parkering med nummer 32. Och det enda jag kan göra är att idag är det söndag och jag kan ju imorgon gå till bostadsstiftelsen och få reda på mannens namn. Men det nöjde sig inte poliskvinnan. Utom hon blev bara förbannad och sa till mig att nej, du lyssnar på mig, och hon lät mig inte prata till punkt. Och till slut sa hon hej då, och hon lagt på. Nu ska ni få höra, jag envist ringde en gång till och väntade i kö på nytt och med hoppet om att jag ska få prata med en annan polisman som verkligen jobbar med själen, som de flesta poliser gör på våra polisstationer och vårt samhälle. Skurkarna jag tänkte ska inte vinna det här kampen. Och jag ringde. Efter en tag vet du, så jag väntade i några minuter och så svarade faktiskt en trevlig man. Och jag förklarade situationen för honom. Och jag förklarade också vem jag pratat med tidigare och hur jag blivit behandlad. Jag sa också även att min fulla rätt är att kunna göra en anmälan, vilken kvinna bara var lagt på och inte ville ta emot min anmälan. Och då sa han att jag kopplade till en annan så du får prata med. Och efter en stund så svarade en annan man, han var ju lika trevlig. Och då förklarade jag att jag har min faktiskt fulla rätt att kunna göra en anmälan. Och nu vill jag att ni ska, olyckligtvis så har jag inte spelat in kvinna. I och med att jag inte förväntat mig det här bemötande. Men däremot har jag inspelat samtal med den andra mannen, eller som jag blivit kopplad till att prata med. Och nu vill jag att ni ska höra vad är det som pågår i det här samtalet. För att oftast är det så att det är vi som är offren, som är skurka och otrevliga. Och vi ska göra saker och ting. Och vi inte ska kunna göra någon anmälan för att komma upp åt de här samhällsskurkarna. Och de ska inte vinna. Så lyssna noga på det här samtalet nu. Jag startar nu. Utanför mitt hemma, va? Och han hade en hund förut, vet du, och sprang hem med hunden och svurit åt mig massa fulla ord och var våldsam. Och han har inte slutat sedan dess. Och jag har bara bitit ihop. Och nu ikväll jag är extra upprörd för att nu har han varit här utanför mitt hem på en cykel. Troligtvis har han inte hunden längre. Och han cyklar rätt så ofta, nästan varje kväll utanför mitt. Och jag som gammal pensionär, 70 år gammal, sitter ute och dricker kaffe med min vän och en granne. Och då svär han åt min döda mamma, bland annat fula ord. Jag har förlorat min mor när jag var 13 år gammal. Hon dog 32 år ung. Och det känns mycket, mycket hårt att höra honom hela tiden svära åt mina föräldrar som jag hade ju älskat och förlorat när jag var barn. Och denna mannen, jag vet inte. Jag bara säger det, jag är inte en normal människa. Sen det andra är det att denna mannen har tidigare, vad jag fick reda på från en av mina grannar, han har varit i rättegång med denna mannen som jag pratat med. Han har ju blivit fälld att han har slagit honom. Denna mannen har gjort tidigare brott som han har blivit fälld för. Och jag har tagit kontakt med bostadsstiftelsen. De har någonting som heter sociala gruppen och de skulle prata med honom. Rent av sagt så nonchalerar de allting det här bostadsstiftelsen, om jag ska vara rent av som jag tänker. För att dels på grund att jag hade en garage i en annan hus bredvid i källaren. Vi har sådana gemensamma garager. Och när jag pratade med bostadsstiftelsen så har jag uppgett, jag vet inte vad mannen heter, jag bara vet att han kommer från Bosnien, att han jobbar utanför Växjö på någon metallindustri, vad jag hört med från den andra mannen. Och att han var tidigare gift och nu har han flippat ut totalt efter den här skilsmässan.
och trakassera oss hyresgästerna här. Och och jag kan inte hans namn, jag vet bara så lite som. Och sen är det ju så här att tidigare har denna mannen haft en parkering med nummer 23 och det har jag sagt till bostadsstiftelse och via det numret så kunde de hitta hans namn. Va? Och då visste de exakt vem mannen är och var han bor i vilken ingång och vilket hus. Va? Och då har de ju lovat att åtgärda problemet, vilket de har ju bara skitit i fullständigt totalt. Och han har ju fortsatt trakassera mig och jag har bitit ihop, ibland flyr jag hemmet som gammal pensionär och kommer på kvällarna hem och då är det rätt så skönt att sitta i min egen trädgård. Just nu sitter jag med en granne och lite småpratar med varandra. Och den mannen passar på kvällarna, han cyklar förbi här. Och sen den andra grannen har berättat att han super hemma som en jävla idiot och sen går han och trakasserar folket på en cykel runt omkring. Jag bryr mig inte om vad han gör vid sidan om mig. Jag pratar i min egen situation. Jag mår dåligt av det att han har hållit på detta ganska länge. Sen, om man tittar på datum när jag gjorde första anmälan mot honom, han har inte slutat sedan dess. Det är bara att jag har inte ringt tidigare polisen, men nu är jag så ledsen så jag tänkte nu ringer jag en gång till och nu tänker jag ta kontakt med bostadsstiftelsen imorgon så fort de öppnar och ta upp det här problemet vad han håller på med fortfarande och sen påstår då den polistjänsten som jag pratade med tidigare att jag ska ringa till socialen där mannen verkar inte mår bra. Mesta var det att hon tyckte synd om honom men inte mig som offer. Och sen jag blir förbannad och ledsen så hon bara lagt på luren. Jag har min fulla rätt att göra en anmälan. Hon kan inte bara lägga på luren. Jag sa till henne att jag vill göra en anmälan oavsett vad som händer, om det blir nedlagt eller vad det blir. Men jag kan inte bara smälta detta att någon ska pissa på mig hela tiden och jag orkar inte med det. Och jag tycker att den här tjejen faktiskt, det var ju fullt av henne att bara lägga på och bara skita i och ta emot min anmälan. Och jag och en kompis, han har ju hört hela samtalet, vet du. Så, och det anledning så ringde jag en gång till och jag hoppades på att jag skulle träffa någon annan i telefonen som kunde ju höra min version. Hon lät mig inte ens förklara. Hon avbryter mig hela tiden, försöker jag sa ju till henne, jag vet inte hans namn men jag kan göra det imorgon för idag. Jag jobbar inga bostadsstiftelse, jag kan inte ta kontakt med dem idag. Men imorgon kan jag göra och då kan jag komplettera min anmälan och säga vad mannen heter och så vidare. Vad de uppgifterna som är viktiga för polisen. Va? Så idag kan jag inte göra någonting på en söndag. Va? Och mest gick det ut på hennes samtal att jag ska ringa till socialen. Jag ska hålla på med socialen. Men vad fan, jag är 70 år gammal. Jag betalar i 20 år min regelbord hyran. Jag har aldrig varit försenad med mina hyror utan alltid betalat 2 veckor i förväg min hyra till kommande månad. Inte en enda gång var jag försenad med någonting. Och inte ett prick har jag på mig. I 30 år. Jag har skött mig exemplariskt. Jag har körkort, jag har lugnt liv, barnen är stora, jag är ensam man som vill ha bara lugnt och ro. Och den här mannen har knäckt mig psykiskt. Tänk dig själv om du hade förlorat föräldrarna, vet du, när du var 13 år och pappa var på psyket hela sitt liv. Jag har gjort en film om mitt liv, det finns på YouTube, man kan se den på 7 timmars film om mitt liv. Jag har skrivit 9 böcker och så vidare. Va? Och folk gråter när de ser den här filmen, vilken uppväxt jag har haft. Jag är född i Kroatien och sen kom jag 72 till Sverige så jag har levt här i 55 år. Och då kan man ju lättare förstå hur ledsen man blir och upprörd man blir när någon svär om din död mamma som jag har älskat med allt annat på jorden. Om jag haft henne så skulle mitt liv såg annorlunda ut. Den här mannen har inte förtjänat en skott i pannan, vet du. Om jag hade varit en legist, vet du, eller om jag hade varit det så skulle han inte leva, det kan jag lova dig. Men för i forna Jugoslavien, om någon svär om ditt mamma, vet du, sådana fulla ord, vet du, så är det ganska liten chans att de överlever en sån konflikt. Så, och ändå hade jag ganska stort tålamod att höra allt detta trakasserier under så lång tid sen den första anmälningen gjordes mot honom. Ja. Så hände detta?
Det hände precis 17:32. Jag tittade exakt på min telefon på klockan när han cyklade utanför bilen. Det var 17:32. Så han cyklade förbi? Och svarade att han knullade min mamma. Förlåt uttrycket, men jag vill inte ta i munnen de orden. Va? Men hon tjejen tvingade mig att använda det ordet. Va? Som jag skriver här på det. Jätteschysst, och jag kan lova dig att jag kommer med komplettering med hans namn, för jag ska ta kontakten direkt med bostadsstiftelsen så fort de öppnar imorgon. För det här måste ju ta slut någon gång, vet du. Det går inte, skurken ska inte vinna någonting i livet. Nej, precis. När han kom, vad sa du? 17:32 ikväll. Någon annan som hörde? Den här vännen som jag har bredvid mig, han kom ju precis efter att han har cyklat iväg. Och sen har jag en webbkamera i min fönstret som jag har alltid på när jag är inte hemma, för det har varit sprunget på min trädgård och så vidare. Va? Men det är ju så här, ska jag ha dygnet runt kamera på, vet du, då måste jag ha minneskortet i min telefon som ska orka med det här att jag ska ha 24 timmar igång telefonen. Och varje gång om det ringer min telefon så blir kamera. Va? För jag har ju den här appen då som är kopplad till själva kameran. Men det gör mig ändå nytta när jag är borta från hemmet, och när jag sitter någonstans och fikar så kan jag ta deras wifi. Och då kan jag ju ha min webbkamera igång och se om det är någonting som händer utanför mitt hemma. Va? Det har ju faktiskt polisen råd med att göra en sån grej, för att jag frågade om man fick göra det. Då sa de, du har ju rätt att filma din trädgård. Jag gör absolut ingenting som är inte i lagens namn som det heter. Va? Det är därför man vänder sig till er också. För att... Ja, precis. Nej, men jag gör så. Du ska få ett sms här med... Ska jag komma med hans namn nu när jag får reda på det imorgon och ta till en diskussion med bostadsstiftelsen? Ja, det kan du göra. För vet du, de har varit mycket fulla mot mig, bostadsstiftelsen. Alltså de nonchalerar vissa problem som finns i det här kvarteret. Det har ju helt mycket andra problem här också. Men det är nämligen så här, kan du tänka dig bara vad de gjorde mot mig efter det här incidenten och det här trakasserier. Det var nämligen så här att mannen hade en parkering ute vid vägen. Vanlig parkeringsplats med nummer 23. Och sen plötsligt, jag hade garage som jag betalade extra för i källare i huset framför hans parkering. 23 nummer. Och då när jag kom ändå nära i garaget, och då plötsligt ser jag hans bil parkerad jämt i min i garaget. Då har ju de tilldelat honom som en belöning att han ska få platsen jämt i min bil. Och då flydde jag istället för att flydde från problemet. För kloka människor, de flyr. Det blir ju så att de flyr. Och då fick jag en annan garage i ett annat hus. För jag sa, jag vill inte möta mannen i en källare som behandlar mig på det viset. Så du vet, trots att de visste vad som hände där nere, så ändå har de belönat honom. Jag anser att det är en belöning att han får sig en plats jämt till denna offret som han har gått och trakasserat. Och fan kan man ge honom en plats jämt i min bil, precis en halv meter ifrån min bil. Och då bestämde jag mig, så här kan jag inte ha det. Och då sa jag till bostadsstiftelsen, ni får ge mig en annan garage, jag vägrar gå in där. Och då fick jag ju en annan garage i ett annat hus. Så det är så frikostiga är de och nonchalerar problemet. Alltså och om vi gemensamt i samhället hjälps åt, vet du, så kommer vi åt problemet. Annars kommer vi aldrig åt de problemen. Och inte minst ni som kämpar hårt för att hjälpa det här landet på fötter. Ja. Jag ska faktiskt säga till dig att du är fantastisk, och den mannen jag pratat med innan var alltså, jag sa till Stefan bredvid, jag har en svensk kompis här som sitter jämt med. Så sa jag hoppas denna gången jag inte får henne.
att det kommer någon annan person som svarar i telefonen, för jag sa ju till han, det är min fulla rätt att kunna göra en anmälan. Sen får ju då polisen bestämma om den ska gå vidare med fallet eller inte. Men hon kan inte bara lägga på luren och neka med att göra en anmälan. Det är absolut. Men vi skriver en anmälan här. Gör vi. Ja, och jag lovar att jag tar kontakter med dem imorgon och jag ska få reda på hans namn. För det ska jag tvinga bostadsstiftelsen att ge mig det namnet, för då kommer jag förklara att jag gjorde en anmälan. För annars gör de ingenting, du vet. Om jag inte gör en anmälan så gör de inte ett jävla skit. De har någon socialgrupp som de kallar för socialgrupp, vet du. Ibland, de hör av sig, de hör aldrig av sig till hyresgästen. Nej, jag förstår. Men som sagt, vi gör en anmälan här. Det har blivit mycket sämre i Växjö, du vet. Vi har haft förut Växjöbostäder som det heter. Nu har det tagit Vidingehem över. Och många av hyresgäster som jag har pratat med, de säger att det har blivit mycket sämre nu sen de har tagit över faktiskt. Det är tråkigt att höra. Ja, det är väldigt tråkigt att höra. För i allas intresse i hela samhället är ju att vi ska ju lösa det här så gott vi kan. De problemen som vi klarar av. Om vi alla hjälps åt, annars blir det ingenting. Jag vill ha mitt Sverige som jag alltid tyckte om när jag kom hit. Jag vill ha mitt Sverige och jag vill ha det här vackra, fina landet jag kommit till. Ja, men jag förstår vad du säger. Så att ja, hoppas att det löser sig. Det gör jag verkligen. Ja, jag hoppas också, för det här mannen, han kan inte bara fortsätta med sin brottslighet. Alltså detta är ett ofredande. Han har gått ofredat mig i 1 år. Detta är en ofredande. Han har inte slutat. Det är bara en tidsfråga om jag möter honom någonstans som han ska dra i mig eller klappa till mig, vet du. Och sen har jag ingenting, du vet, om det är någon inte i det här. Då står jag där bara. Då måste jag ta lagen i egna händer, vet du, och försvara mig själv. Och sen är det ju mycket svårare när man är 70 bast, vet du. En gång i tiden så var man ju i alla fall i kapabel skick. Nu springer man med på akuten när man är hemma. Senast var jag för 3 dagar sedan på akuten. Jo. Nej, men absolut. Men det är som sagt, jag sätter mig här och skriver det. Ja, jättesnällt av det i alla fall. Så får vi se om vi kommer något vart, om vi får stoppa den här jävla idioten. För de hör inte till vårt samhälle, ärligt talat. Alltså han har fått allting, det som jag inte fått när jag kom till Sverige. Jag kom 72, han har kommit på 90-talet, 91 när det var kriget i Bosnien. Och de flesta människor, alltså jag generaliserar efter folk, men han har fått det jag aldrig fått, ska du veta. Och då ska han faktiskt vara tacksam till det här landet, tycker jag. Det är min egen åsikt, jag står för mina åsikter och jag inte har några extrema uttalanden eller någonting sånt. Men jag måste kunna se människor, vi måste kunna se vår mening i samhället. Kräver någon av mig att jag ska vara schysst och sköta mig, då tycker jag att det gäller alla andra också. Absolut. Jag får önska dig en trevlig kväll. Jag tack detsamma och hälsa din vän som kopplade mig till dig och säga att de två var faktiskt fantastiska som ni gett mig ett hopp om att vi har ett rättsväsende som bryr sig om enstaka medborgare. För att den här kvinnan ska inte jobba på en sån ställe, vet du. Hon ska inte lägga på luren, vet du, när jag ber henne att göra en anmälan. Jag sa till henne, jag kan inte skaffa hans namn nu, men jag kan skaffa den imorgon. Jag kan komplettera med hans namn imorgon. De jobbar inte då, bostadsstiftelsen. Jag har inte kunnat hans namn tidigare heller när jag gjorde den anmälan. Men då gick jag dit och uppgav numret 23 på parkeringen och då hittade de bostadsstiftelsen hans namn och han bor hela köret. Jag visste till och med vilken bil han hade. Han körde en Audi och då kunde de lätt spara honom. Nu vill jag bara lägga till en sak, för att när kvinnan frågade mig om hans namn, hon hade redan hans namn för att han är anmäld en gång tidigare.
Och då gick jag till bostadsstiftelse och uppgett hans parkeringsnummer, och bostadsstiftelse gav mig hans namn, och det fick ju polisen från mig. Så det är bara ett ren förnekelse att de kräver av mig att ge dem namnet på mannen, vilken de redan har. För han är redan anmäld för länge sedan. Och då har jag ju skaffat namnet. Men okej, om de vill ha ett namn till en gång till, så kan jag gå dit igen. Tyvärr kommer jag inte ihåg hans namn nu. Men som sagt, bostadsstiftelse jobbar inte på en söndag, men de jobbar ju på en måndag. Men det är det som är en förnekelse från polisens situation är egentligen att de har ju mannens namn. För i och med att jag har hans parkeringsnummer och bostadsstiftelse sparade honom och hans namn och hans adress, då bör polisen ha det namnet hos sig. Och jag tackar er som har tittat på detta nu.